Har starten gått. Tommy Jonsson laddar inte alls bakom 7 Simpson. Galoppinledningen för 4 Junior Saragamba. På väg mot ledningen nummer 6 Torangala. Det är Örjan Kihlström som tar den positionen före nummer 3 Gate Open. Sedan som galopperar ledande nummer 6 Torangala. Det innan hade 1,5-2 längdes försprång. Ja, det är en risk att hästar slappnar av efter en startrusning och på det viset tappar aktionen, och det var ungefär det som hände. Den som har kommit riktigt bra trill trots en försiktig start är ju Torbjörn Jansson Simpson, sitter just nu som tredje häst på innerspår. När nummer 1 Bambino DJ Patrik Hedqvist tar över täten. Han inleder 500 meter på 1,16,6. Som tvåa nummer 3 Gate Open, trea då nummer 7 Simpson som har en mycket mycket berömd stora syster. Ja, hon heter Ina Scott, numera Avelsto, så det är väl möjligtvis Simpson som är den bättre för dagen. Så kanske man kan se det. Ut som första häst i andra spår nummer 8 Gold Rush, Carl-Erik Lindblom, andra utvändigt för favoriten nummer 5 Victor Gwynn. Sedan har Stig H. Johansson hittat fjärde invändigt bakom nummer 2 Olivia Staro, bakom 2 Olivia Staro, 4 Junior Saragamba, och sen följer också nummer 6 Torangala Day. Mellantid på gång efter ett varv, ett Bambino DJ inleder kilometern på 1,20,1. Mycket lugnt andra del av första varvet, men nu börjar det hända lite saker här. Det är Victor Gwynn med Hans-Ove Sundberg som har avancerat fram och sätter sig snett utanpå ledaren. Ett riktigt val av Hans-Ove. Det gick ju oerhört sakta där, så jag tror att det var ett bra val. Nu får han visserligen ingen draghjälp, men det var ändå bättre än att sitta en bit bak. Detta är alltså årtusendets första V75-lopp, men det har körts 3 lopp tidigare här på Eskilstuna idag. Ja, faktum är att Eskilstuna är den enda banan i Sverige som tävlar. Det allra första loppet vanns av Carl-Erik Lindblom, och han har dessutom hunnit vinna ett till, så han har tagit rejält tag om den allsvenska körsensligan. Med ett drygt varv kvar till mål, ett Bambino DJ, Patrik Hedqvist leder. 3 Gate Open sitter i rygg på ledaren. Favoriten 5 Victor Gwynn först i andra spår. Tredje invändigt för nummer 7 Simpson, Torbjörn Jansson. Andra utvändigt 8 Gold Rush. Tredje utvändigt nummer 6 Torangala Day. Sist i andra spår 4 Junior Saragamba. Och Stigo bidrar sin tid som 4 invändigt bakom 2 Olivia Storo. När kommer någonting att hända i loppet? Ja, det måste börja hända saker här när de kommer in på sista långsidan. 700 meter kvar just nu, och nu måste man köra från kö. Fortfarande inget avancemang från köhästarna. Ledaren börjar 2000 meter på 1,17,9. Tempot ökas allt eftersom. Nu är ett Bambino DJ, 5 Victor Gwynn snett utvändigt, 3 Gate Open ryggledare. Kan någon annan blandas i striden? Jag tycker att det är svårt, trots att det är bara 400 meter kvar, att säga vem som ska vinna det här loppet. Jag tycker de ser lite slitna ut, allt möjligt. Nummer 3 Gate Open rygg på ledaren, men ingen lucka för den hästen. Patrik Hedqvist kommer att leda när upploppet nalkas bakom nummer 1 Bambino DJ galopperar. Nummer 5 Victor Gwynn, Hans-Ove Sundberg galopperar med, och 3 Gate Open får inte chansen. 1 Bambino DJ. Nu kommer 3 Gate Open och utmanar. Fortfarande 1 Bambino DJ. 3 Gate Open kommer närmare, och närmare så kommer också 7 Simpson. 1 eller 3 vinner, det är hårt. Jag vill säga att det är omöjligt med blotta ögat att avgöra vem som vann det där loppet. Titta på kuskarnas miner. De verkar också osäkra. Vi tittar på det där igen. 5 Victor Gwynn galopperade och gav luckan till 3 Gate Open. Gate Open såg väldigt fin ut runt sista svängen, så ut har mycket krafter kvar, men när han väl kommer ut så biter det inte så där riktigt. Ove Ahlqvist får jobba stenhårt, men jag får ändå en känsla av att det är han som är först. Det är möjligt att det är så, men ser fram sin storfavorit till seger. Haft en omstart förorsakad av 1 Vickers Beta Mats Karlsson. Försök 2. Går bättre den här gången. Då galopperar å andra sidan nummer 1 Vickers Beta på väg mot täten. Nummer 6 Flowering Brew och Carl-Erik Lindblom som får 7 King Size Karjan på utsidan. Hängande i tredje spår 5 Top of Europe i rygg bakom denne. Favoriten då nummer 12 Titan Ås. Örjan Kihlström verkar inte vilja backa ner utan är på väg fortsatt fram i spåren i rygg på 5 Top of Europe. Han hade chansen tidigt att backa och komma ner i något som kanske har blivit fjärde, femte på utvändigt. Men nu är han så offensivt kvar i tredje och definitivt på väg framåt. 7 King Size Karjan och Susanne Landin leder. 5 Top of Europe kommer strax fram på utsidan. Och favoriten 12 Titanos alltjämt hängande i tredje spår när det inledande halvarvet har öppnats på kilometertiden 1,17,6. Och nu gäller det för Örjan att snabbt komma ner åtminstone i andra spåret för att inte den här öppningen ska bli
allt för dryg. Örjan fortsätter att köra. Det ser nästan ut som han hade en tanke på att försöka köra mot ledningen. Susanne Landin tror jag nog vill behålla den positionen bakom 7 King Size Karjan. 12 till tonås är på utsidan. Ryggledaren 6 Flowering Brew. Så blivit andra utvändigt för 5 Top of Europe. Till dess det andra spår nummer 4 Mascot Ås. Till in är 11 Jasmine Peace. Fjärde invänder 10 Dexter Sankt John. Nu blir det intressant att se hur bra den här 12 till tonås egentligen är. Han har vunnit 5 av 8 starter i karriären. Ja, och visst är det en bra häst. Örjan fortsätter att köra. Hästen har en skygglapp för vänster öga och det tyder på att han bryter lite grann åt vänster. Därför var det besvärligt för Örjan att köra runt svängen där borta. På rakan tryckte han till igen och fick överta ledningen. Tempot första kilometern är 17,5. Nu kommer avancemang i tredje spår från Torbjörn Jansson bakom nummer 3 Kuse. Med bakom den i tredje spår också Stig H. Johansson bakom nummer 8 Burger de Nord. Men galopperar nummer 8 Burger de Nord. Nu bara 640 meter kvar till mål. 12 Titano strax med 3 QC snett på utsidan. Och galopperar nummer 3 QC. Ja, det går favoriten väl i händerna så här långt. Men han måste vara lite tagen av det tuffa första han fick. Mindre än halvarvet kvar till mål. 12 Titanos i täten. 7 King Size Karjan sitter i rygg på ledaren. 5 Top of Europe först i andra spår. Nu kommer Karl-Erik Lindblom bakom 6 Flowering Brew via tredje. Ja, men fortfarande ett klart grepp för 12 Titanos. Stor favorit i loppet. Örjan behöver inte vara allt för orolig, tror jag. Kommer in för upplopp. 12 Titanos är främst. 7 King Size Karjan utmanar i andra spår i tredje nummer 6 Flowering Brew. Favoriten är ju dunderstum, men kämpar kan han, det lovar jag. 12 Titanos för 7 King Size Karjan. 12 eller 7. De strider sida vid sida. 12 eller 7. Han vill inte ge sig. Och han håller i huvudet först. Vilket löphuvud han har. 12 Titanos Örjan Kihlström. Ja, mycket duktigt gjort av hästen. Pride kanske ännu snabbare. Rabiden lämnat fältet. Ett Landers legend håller ledningen. Galopperar 2-1 Pride. Håkan Eriksson väljer att köra i ledningen med ett Landers legend. Åtminstone initialskedet. 3 How Powerful följer som 2. Som 3, 4 Becks Pride och ser favoriten nummer 5 Dream of Goal. Ute i tredje spår. Hans-Ove Sundberg kör offensivt. Han kör nog så mycket det går i det här läget. Men det här tror jag ändå att Hans-Ove är nöjd med. Landers legend, den häst som trivs bäst när han får gå på rulle. Nästan omöjligt stå emot i en kort speed. Får nu göra lite av jobbet själv. Om nu inte hockey väljer det sensationella att ge storfavoriten en chans här genom att släppa ner honom till ledningen. 1.14,4 tempot första halvvarvet för ett Landers legend som har blivit rejält het. Håkan Eriksson ligger nästan raklång och drar i henne. 5 Dream of Goal på utsidan. 3 How Powerful ryggledaren. 4 Becks Pride i andra utvändigt. Vi har som 3 på innerspår 7 Petit och Bios. 4 inner 2 enar Pride. 3 i andra spår sitter 6 Giant Dynasty, avslutar i 8 Prins RS. Ja, nu tror jag faktiskt att det är mycket som talar för nummer 5 Dream Goal, som kanske är den tuffaste av de två i och med att Landers legend fram i ledningen ligger på lite för hårt och dessutom inte får sitt perfekta lopp i ryggen. Tempot första varvet för ledandet Landers legend 14,8. Det är inget märkvärdigt tempo som anslås, Thomas. Nej, vi ska tänka på att banan efter en del regn och lite törväder inte är alldeles snabb, men fort har det inte gått. Ett Landers legend fortfarande på pigga ben före 5 Dream of Goal. 3 How Powerful är 3. Håkan Eriksson gör nu en chansning. Han kör vad som går. Ja, det är nog rätt att göra det. Försöker rycka till sig ett par längder här när man kommer in på upploppet. Men jag tycker inte Dream of Goal har tappat så mycket. Ett Landers legend före nummer 5 Dream of Goal som går i närkamp på utsidan. Då kommer också nummer 7 Petit Obios. Fortfarande ett Landers legend före 5 Dream of Goal. Så kommer 7 Petit Obios närmare. Vem har nosen först? Jag har 5 Dream of Goal och Hans-Ove Sundberg. Han visste vad han gjorde. Rycket som Håkan Eriksson gjorde bakom. Ja, trots att det här är ett öppet storlopp så har vi en sån mycket, mycket stor favorit i nummer 3 Isle of Wight. Inledningen för 2 Smaragdkärn och för andrahandsfavoriten 5 Adora Frontline. Galopperar också nummer 1 Cosmo Blitz och då tar favoriten 3 Isle of Wight hand om täten. Nere i rygg på ledaren nummer 4 Spionage. Först i andra spår 6 Nobil Viscantes. Tredje inner för 7 Quincy Roy. Och som 5 har Torbjörn Jansson hittat nummer 10 Dixie Lavec. Med vilken perfekt öppning för favoritspelarna och Örjan Kihlström som kör 3 Isle of Wight. Ja, det har han gjort i de senaste 2 starterna som har lett till seger. Så Örjan har lärt sig den här hästen och vågade ladda från sitt fina utgångsläge spår 3. Och det var ju lyckosamt.
Man ser nästan med blotta ögat, Thomas, att det inte går speciellt fort i det här loppet. Kilometertiden första 500 meterna, 1:19,6. Ja, faktum är att de allra flesta hästarna i det här loppet är av den karaktären att de absolut inte kan göra jobbet själv. Och när nu favoriten sitter i ledningen så är det ingen av kuskarna bak i fält som vågar chansa på ett avancemang. För de vet att de hamnar i bästa fall utanpå ledarinnan och där slår man inte favoriten. Tre Isle of Wight är främst, fyra Spionage på, i rygg på ledaren. Först i andra spår nummer 6, Nobil Viscountess. Tredje inner, 7 Quincy Roy. Andra utvändigt, 10 Dixie Lavec. Tredje i andra spår nummer 11, Isabella Rick. Sist utvändigt, 9 Perfect World. Vi ska få en mellantid nu, Thomas, som du ska få bedöma. 1:20,2 har första varvet travats. Ja, man har tagit en mycket, mycket lugnt första 1000 meterna. Inga aktiviteter ser vi bak i fältet. Alla är ganska skrämda av att stå favorit. Sitter där fram och dirigerar. Fjärde spinner, spår nummer 8, Västerbo Hejsan. Sist invändigt nummer 12, Olivia Freight. Kontakt också för 2 Smaragd Kärn som ju hade väldigt stor galopp i inledning. Det är ju ett tecken på att det här loppet körs i synnerligen långsamt tempo. Ja, det var alltså ihop sig till en riktig speeduppgörelse här där favoriten naturligtvis har fördelar av att vara först och ha någon halvlängd i alla fall till godo. Ett fint lopp har Torbjörn Jansson gett andra favoriten nummer 10, Dixie Lavec, som sitter som andra häst i andra spår. Såg att Örjan Kihlström redan 600 meter från mål ryckte öronpropparna från nummer 3 Isle of Wights öron. Ett litet orosmoment möjligen. Ja, ett tecken på att hon inte känns speciellt pigg i det här läget och hon har definitivt inte kopplat något grepp på sina konkurrenter ännu. Vad drar ihop sig nu? 3 Isle of Wight leder före 6 Nobil Viscountess fram via tredje spår nummer 10 Dixie Lavec i spåren också 9 Perfect World. Vinner favoriten? Ja, om nu inte nummer 4 Spionage som ser mycket, mycket pigg ut kan få en lucka. 3 Isle of Wight före nummer 6 Nobil Viscountess som 3a, 4 Spionage får Håkan Eriksson lucka. Där får han det men störde nog nummer 10 Dixie Lavec, men han kommer hur som helst för sent. För nummer 3 Isle of Wight. Favoriten vinner V75-4. Ingen skam över henne, Thomas, men sanningen är väl att det inte var någon högre kvalitet på hästarna att gångsläge på andra sidan. Ja, med en trög häst och startspår längst ut så blir det en långsam och start som gör att hon hamnar långt bak i fältet. Toppbilen har släppt iväg hästarna. 2 Fake Kloster startar bra. Det gör också nummer 4 Minetti Gell som Örjan Kihlström forcerar till ledningen. Före 2 Fake Kloster, först i andra spår 5 Masinga och favoriten 8 Nikita Vint längst till höger i bildkant ute i tredje spår. Hon är jumbo just nu. Ja, och Stig Johansson sitter och väntar på att hon ska hitta någon rytm så att han kan ge sig iväg. Den här hästen måste göra jobbet själv, måste forceras tidigt för att ha en chans att vinna. 4 Minette Gell i täten, 2 Fake Kloster ryggledaren, 5 Masinga först i andra spår. Fram via tredje spår då Dickes Jansson bakom 9 Gnisträng. Samtidigt som ledarinnan börjar 500 meter på 1:16,2 och vi har drygt 2 varv kvar till mål. Ja, 16 första 5 är väl en hygglig öppning men nu har tempot gått ner rejält. Man kör väldigt sakta. Stig Johansson fortfarande sist i fältet. Har inte börjat sitt avancemang än. Har nummer 8 Nikita Wind hittat rytmen nu? Hon ser inte sådär 100% spänstig ut, men Stig Johansson har i alla fall bedömt att det är dags att ge sig iväg. Och han är nu ute i tredje spår och långt bak i fältet är han på väg framåt. Det kostar väl inte speciellt mycket för Stig att avancera i det här skedet av loppet när det går så långsamt? Nej då, det är ju rätt tillfälle att göra det på. Men naturligtvis måste ju Nikita Wint dessutom ha en bra dag för att det här ska gå vägen. 1:18,9 tempot första kilometern för 4 Minette Gell. Strax står på utsidan favoriten nummer 8 Nikita Wint, ryggled. Där en 2 Fej Kloster. Andra utvändigt för 9 Gnisträng. Tredje in är 1 Sansara. Rest i andra spår nummer 5 Masinga. Fjärde invändigt 7 Alessa Frontline. Sedan följer som 4 i andra spår 3 Excuse Me. Sobe Sundberg ersätter sjuke Tommy Hané. Så avslutar nummer 6 Chops. Tycker du att tempot har höjts nu när nummer 8 Nikita Wind kom först i andra spår? Nej, inte något nämnvärt. Stig Johansson var mer nöjd med att bara landa snett utanpå ledaren och händer ingenting just nu. När börjar han pressa? Vi såg att han nu 1100 meter från målryckte öron propparna från hästen så att de ska höra att konkurrenterna är i närheten
Eriksson och Stigos maningar. Ja, det är dags för Stigo nu att börja sätta press på ledande nummer 4 med ett gäll. På speed är Nikita Wind chanslös. Stigo måste avgöra genom att trycka hårt hela sista varvet. Men å andra sidan har ju Örjan bakom annans favoriten 4 med ett gäll fått bestämma tempot väldigt lång tid av loppet. Ja, och har hon bara lite kraft och kvar när man springer in på upploft och kan göra ett ryck så kan det bli avgörande. Men jag tittar på hästen i rygg på ledaren nummer 2, Fake Kloster. Hon ser väldigt pigg ut också. Hon har en fin speed och hon kommer ut. 2000 meter efter en 18,1. Ingen märkbar temposkärpning än så länge. 4 minut gel före 8. Nikita Wind. Nu kommer nummer 6, Chops. Och då gick det plötsligt väldigt, väldigt fort. Ja, nu får Nikita Wind i den här tempoutningen problem. Tappar direkt och frågan är om verkligen Stig Johansson kan mobilisera något ytterligare i henne. 300 meter kvar till mål. 4 minut gel före 6, Chops. Och nummer 2, Fake Kloster, som nu har fritt spurtutrymme. Kommer hon att vinna? Ah, fortfarande talar mycket för ledande Minit Gell som ser pigg ut igen. 4 minut Gell före 6, Chops och 2 Fake Kloster som kommer i tredje. Örjan Kihlström är orolig och det ska han vara. 4 minut Gell, det är nummer 2 Fake Kloster som kommer närmare och närmare. 4 eller 2 kommer att vinna, men Örjan är ju stört omöjlig. Han vinner tredje V75-segern. Hästen, 4 minut Gell. Ja, det är jag tror att det blir väldigt svårt. Visserligen underlättas det nu av att det är två hästar borta, men bakspår är ändå besvärligt. Starten går galopp direkt för 4 Costume FC på väg mot täten. Nummer 3 Proline Fusion får strax på utsidan favoriten 6 Affe Hörda. Ryggledaren 2 Shibus. Tredje invändigt för Örjan Kihlström bakom 8 Matador Sund. Fram via tredje spår nummer 7 Ganymedes Aikla. Och så kryper Hans-Ove Sundberg ner i rygg på ledaren med favoriten 6 Affe Hörda. Ja, han körde ju en från start ganska rejält men märkte liksom att han hade egentligen ingen riktig chans att lura Leif Vitas på ledningen och nu väljer han en chansartad taktik. 3 Proline Fusion behåller kommandot 7 Ganymedes Eyecliner först i andra spår. Tempot första halvvarvet är 1.18,0 och vi har favoriten 6 Affe Hörda i rygg på ledaren Örjan Kihlström. Fjärde invändigt bakom 8 Matador Sund. Ja, han kör ju naturligtvis på enda vettiga sättet att bli kvar på innerspår trots att han sitter långt bak i fältet. Mycket tur så kan det naturligtvis bildas luckor senare i loppet men vi ser det svårt ut. I andra utvändigt nummer 5 Aces De Gaulle. Tredje spinner spår nummer 2 Shibus. Sedan som trea i andra spår nummer 9 Lili Delight. Fjärde utvändigt 10 Boff. Sist i andra spår 2 Vernon och sist invändigt alltså nummer 8 Matador Sund. Nu får Leif Vitas styra och ställa precis som han vill i det här loppet. Ja, dessutom så har han loppets favorit i rygg och är naturligtvis angelägen om att inte skapa några fördelar åt den hästen och framförallt inte lucka. Tempot första kilometern är 19,3. Favoriten 6 Affe Hörda i ryggledaren. Den hästen manageras av Kent Karlsson. Hemmahörande här i Eskilstuna, en av Sveriges bästa tennisspelare genom tiderna. Var topp 10 som allra bäst favoritunderlag, Thomas? Ja, han var väl bäst på grus. Men jag kommer ihåg att han slet och jobbade rejält för de vunna bollarna. Nu får 6 Affe Hörda kämpa ganska tufft också för att hänga med. När 7 Ganymedes Eyecline pressar utvändigt 3 Proline Fusion. 5 Aces De Gaulle är ute i tredje spår i rygg på honom. 9 Lili Delight. Örjan fortfarande invändigt nu som trea bakom 8 Matador Sund. Nu går det undan värre. Ja, nu går det väldigt fort och Örjan smyger sig framåt här nu och är på väg att hitta fram till rygg på ledaren. Och faktum är att det kan bli en gubben i lådan seger igen. Nu galopperar 7 Ganymedes Cycline utvändigt 3 Proline Fusion. Frågan är om inte Kihlström kommer att få luckan. Frågan också är om 8 Matador Sund har krafter kvar. Han har luckan, har fritt spurtutrymme. Det ska finnas plats för Örjan Kihlström där. 3 Proline Fusion före 5 Aces De Gaulle. Mellan hästar 8 Matador Sund, men han får inte chansen. Så kommer favoriten 6 Affe Hörda med väldiga kliv och tar över. 6 Affe Hörda, Hans-Ove Sundberg. Matador Sund spurtar som ett jehu men når inte längre än till plats 2 för segern. Till Kent Karlsson 6 Affe Hörda. Hans-Ove Sundberg har tagit en dubbel. Här kan att vinna 4 V75-segrar. RB Impala nummer 4 heter hästen som möjligen kan fixa det.
Släpper bilen fältet, galopp direkt för nummer 3 Expounded Novak. Invändigt ett Haifi Eko. Utifrån kommer 5 Åke och 6 Lass Modder. Det är en tuff körning, Thomas. Ja, Jörgen Kistler måste ge sig där. Hästen tappade lite sin aktion, men Jörgen håller sin häst i trav och får ändå, tror jag, en fin position när det här är färdigt. 5 Åke forceras av Åke Lindblom till ledningen för ett Haifi Eko. Sedan följer som 3 invändigt 2 Play the Piano. Först i andra spår 6 Lass Modder. Andra utvändigt för 4 RB Impala. Tempot har varit högt uppdrivet de första 300 meterna av loppet. Mellantiden efter 500 meter visar 1:10,4. En oerhört tuff öppning, men visst, det här är ett kort lopp och det är bara ett drygt varv kvar. Visst ska det gå undan i de snabba loppen. 5 Åke för ett Haifi Eko och 2 Play the Piano. Dessa 3 skinnerspår. Först i andra spår nummer 6 Lass Modder, andra utvändigt 4 RB Impala. Tredje i andra spår Torbjörn Jansson bakom 9 Vals vinner. Bakom honom följer Ove A. Lindqvist bakom nummer 10 Son of Spirit. Fjärde invändigt Per Lennartsson med 11 Paul Zodiac bakom honom. Sist invändigt Ulf Olsson som kör nummer 12 Trunk istället för Tommy Hané. Varvet på 1:13,6. Fortfarande uppskruvat, ett tufft tempo här och tycker fortfarande att Jan Kindström ska ha en viss möjlighet här att ta sin fjärde seger, men då är det dags att ge sig iväg med. Det är bara en kusk som har lyckats vinna en kvartettseger på V75 under samma dag. Lars Lindberg 1997. Nu har jag ut i tredje spår bakom 4 RB Impala som skuggas av 9 Vals vinner, men en bit fram till 5 Åke som leder. Ja, Åke ser dessutom mycket fin ut när de svänger in på upploppet. Mycket kraft kvar där. 5 Åke. Åke Lindblom för ett Haifi Eko. 4 RB Impala är ute i tredje spår men kommer inte att räcka ända fram. 5 Åke för ett Haifi Eko som får luckan. Utmanar, försöker åtminstone, men det går inte. För 5 Åke, han är bara bäst i den sjunde avdelningen. Segerskäst, Åke Lindblom.